är bra, det är bra liksom. Prova på en hand. Bra. Samla honom. Handen rätt upp. Ingen neckraining. Precis, precis, precis. Och så skänkelviker du lite här. Det gör ingen du kommer här. Så han måste veta att du även på en hand kan skänkelvika honom. Ja, det kan du göra. Och det där tar bort lite stressen för honom i mitten där också, va? Bra. Bra, Lisa. Bra. Bra, häftigt. Så ja. Mycket bra. Bra, Lisa. Perfekt, häftigt. Kan du stoppa honom i mitten igen, Lisa? Bra. Bra. Bra fött. Ja, vi gör det mycket när vi rider de här hemma och tränar. För ju längre säsongen går, när vi tävlar dem. Ju längre säsongen går, desto mer drar de sig till utgången, hästarna. Så i september Rando, hade man ett helvete att få dem igenom mitten, för de ville ta den här utgången. Men vet de, det sämsta man kan göra, många kommer, man kommer här. Ofta då, det är ofta i högergaloppen, va? Det är alltid i högergaloppen. För alla volter nästan så är ju ingången där nere. Så vänstervolterna, det är inga problem, va? För då kommer mitten och utgången är där nere, så det är alltid lätt. Och så kommer högergaloppen här och så kommer man till mitten. Ja, där är utgången, jag vill dit. Så kommer hästen här, man känner hästen bara dra sig till vänster. Och sen så börjar man med neckröjningen och hästen ser ut så här. Och vi bara springer ändå mer. Man bara hjälper hästen. Så du måste lära hästen att du kan ta handen rätt upp. Och bara få in den här vänstersidan som pushar till höger. Ja. Eller pushar till vänster. Ja. Men du måste... När du tävlar honom så ska du bara komma... Du ska inte behöva sätta ben på honom. Du ska bara komma i mitten och bara lyfta handen rätt upp. Så får du tag i den där utsidan. Då kan du släppa ner handen igen. Kan inte domaren säga någonting om. Att du bara upp och ner. En gång så här. Upp och ner. Det har han ingenting emot. Så. Ja. Okej, gå volterna och spinnarna får se. Nej, de här små volterna och så spinner honom utåt först. Eller spinnar honom som han står där, får vi se vad han gör. Spinn höger först. Bra, släpp ner handen. Bra. Kicka till honom en gång. Hårdare. Bra, då ja. Bra. Bra, stanna. Bra. På honom, i och med att han blir så himla kompakt när han spinner, så du får nästan liksom ta fram din hand lite så att han kan sträcka ut lite. Okay. Ja,
Du kan nästan ta ett halvt steg framåt innan du börjar spinna. För att få med den där framåtbjudningen in i spinnen. Precis. Ja. Det har de ingenting emot. Eller ska de inte ha någonting emot? Det ska de inte ha någonting emot. Spinn åt andra hållet. Så dra inte handen bakåt utan liksom ta den bara framåt åt sidan. Bra. Och fram med handen nu, släpp ner den. Bra, stanna. Bra, så är det. Nej.